Men titta! Hallå! Vem är du? Hallå! Vad är det här för någonting? Hoho! Titta! Vad konstigt! En vit... Åh! Jag ser bilder! Åh, vad spännande! Oj! Hej Karin! Är du hungrig? Ska ta det här, ja. Skönt va? Nu får du vara ledig en hel vecka från skolan. Din fästman är visst här. Vilka trevlig den där Jonas, va? Lägg av, mamma. Ja, hallå, ja. Ja, just det. Jo, men jag måste, men jag tar 10 askar och så ni kommer senast på måndag med dem. Ja. Ja, just det. Ja, just det. Ja, på måndag, ja. Ja, ursäkta mig. Det var en glass i fönstret.
Ja, jag menar... Ja, just det. Får jag din glass? Nej. Ni slutar. Nej. Jag skulle ju få en. Blunda. För då? Men blunda nu. Spännande! Oh, hallå, fortsätt!